Längtan efter barn kan grusas av fetma. Överviktiga kvinnor har svårare att bli gravida och de som lyckas utsätter både sig själva och barnet för stora risker. Ikväll träffar vi dem som kämpar med att bli gravida och de som vet vilka konsekvenser deras fetma kan få. Gravida Anna-Karin är skräckslagen inför sin förlossning. Hennes kraftiga övervikt försätter både henne och barnet i fara. Anna har desperat försökt bli med barn i flera år. Mitt största problem i livet är att jag inte kan bli gravid. För att uppfylla sin högsta önskan i livet måste hon gå ner i vikt. Både barnet och mamman kan sväva i livsfara när en överviktig kvinna blir gravid. Jacquelines fetma bidrog till att hon förlorade sitt barn. Han hade rygg med språk och sen saknade han lillhjärna. Han hade stora fel. Gravida kvinnor som lider av fetma blir allt vanligare. Under en 10-årsperiod så har vi en fördubbling och idag så har vi ungefär 15% av de gravida kvinnorna som går in i sin graviditet med en fetma. Att vara höggravid är ju jobbigt för alla. Och ha extra kilon då sen innan, det blir ju ytterligare på det då, jobbigare. Anna-Karin är gravid i 9:e månaden med sitt andra barn. Hon var kraftigt överviktig redan innan graviditeten och nu väger hon mer än 100 kilo. Anna-Karin har svåra foglossningar och har svårt att röra sig. Ska du hjälpa mamma? Du stoppar i dem. Nej. Jo, det är dina. Det är så hemskt tungt just nu. Det är bara att ligga hemma på soffan. Om en normalviktig kvinna går upp ungefär 5 kilo mellan 2 graviditeter så fördubblas risken att hon drabbas av graviditetsdiabetes, vilket i sin tur ökar risken för havandeskapsförgiftning och att fostret skadas. Att vara fet när man går in i sin graviditet innebär ju att det kan inträffa komplikationer för både mamma och barn. När det gäller mamman så brukar man nog mest tänka på det här med att blodtrycket går upp. Man får fler personer som drabbas av graviditetsdiabetes. Vänta då. Men ska du ha salt också? Men du måste steka den först. Nej. Ja. Nej, Luna. Jag är mest orolig för barnet. Att det ska vara fel. Så jag vet, jag kan inte alla de här komplikationerna. Som du sitter och läser om hela dagen. Ja, men jag är rädd att det ska vara någon skador eller att den ska vara utvecklingsstörd eller någon, ja, precis. Down-syndrom eller något sånt där. Mm. Men det får man ju ta då i så fall. Ja, precis. Det ska vara någon missbildning eller sånt. Det är bara en vecka kvar tills Anna-Karin ska föda. Men hon vet fortfarande inte hur barnet ligger i magen. Om det inte ligger med huvudet neråt är det svårt att föda naturligt. Något som Anna-Karin absolut vill. Ja, då var det så att barnmorskan hade svårt att känna hur barnet ligger i magen. Om det är rumpan som är ner eller om det är huvudet. Du var här då i vecka 34 hade du varit här. Yeah. Och då var det för att man inte ville se hur stort barnet var. Yeah. Det var svårt att bedöma på magen, bara mäta magen. Är det någon ni funderar om? Ja, alltså jag undrar ju, om man nu har vänt sig så här, vad händer då? Vad gör man då?
blir vändningsförsök eller för sent för det? Eller? Om det är så att barnet ligger med stjärten ner så gör man för det mesta ett vändningsförsök. Så att då är det så att då känner man om det är vändningsbart, om det är möjligt vars moderkakan ligger och sen om det är möjligt att vända. Får inte ha gått ner för långt sätet. Att uppskatta barnets vikt tillhör rutinkontrollen i sista graviditetsveckan. Men Anna-Karins bebis är svår att se. I och med att du har lite hull på magen så är det ju det här som jag ska igenom först. Ja. Innan jag kommer ner till själva barnet eller livmodern. Den delen. Så därför får man en liten suddig bild. Ja. När jag gör undersökningen så upplevde jag extra press på mig för att jag vet att jag kanske har en sämre bild och samtidigt så vet jag att risken är att det kan vara någonting som avviker i fostrets anatomi, att det är någonting jag helt enkelt missar på grund av att bilden är dålig. Jag ser ingenting som jag för mitt öga ser onormalt ut. Yeah. Utan det jag kan bedöma, men som sagt jag har ingen bra bild. Det är lite svårt att se riktigt detaljerna. Yeah. Om kvinnan är överviktig så är det en överrepresentation av större barn de bär på. Och gör jag då så ska skatta vikten. Så det är svårare att få en vikt som stämmer med verkligheten. 40. Mm. 40 centimeter. Mm. Det är bra. Jag hoppas ju på att allting kommer gå bra. Och att han är frisk när han kommer. Att förlossningen ska gå lite snabbare den här gången än vad den gjorde förra gången. Det gör jag. Och det tror jag att det kommer göra också. Men de små. Man får en liten bebis. Och har samma små på fötterna. Annas högsta önskan är att bli gravid. Hon och hennes sambo har försökt bli med barn i 2 år utan att lyckas. Den enda förklaringen hon fått av läkare är att det är svårare att bli gravid när man är överviktig. Jag vill gå runt i så här tajta tröjor och visa magen. Och, ja, folk ska känna och så. Man känner hur det sparkar och köpa barnkläder. Det är drömmen. Söt. Skulle vilja köpa den men jag skulle inte klara det. Det skulle vara alldeles för jobbigt att köpa just till framtida om det blir något att ha hemma och titta på. Så det kännas jättejobbigt. Mitt största problem i livet är att jag inte kan bli gravid. Naturligt på grund av PCO och övervikten. Anna lider av PCO. 15% av alla kvinnor i Sverige har PCO. Nära hälften av dem är överviktiga eller feta. Sjukdomen ger hormonrubbningar, oregelbunden mens och utebliven ägglossning. Och det gör det svårare att bli gravid. Det får mig att känna mig onormal på något sätt. Det är så normalt att folk ska få barn, det är så vanligt. Men för oss är det ju inte det och för mig är det inte så enkelt. Tyvärr. I takt med att vi blir allt fetare så sjunker våran fertilitet. Det är svårare att bli gravid om man är överviktig. Övervikten påverkar hormonbalansen negativt. Jag ska verkligen göra allt. Sitta och bli upppassad. Det mesta i Anna och hennes sambo Daniels liv handlar om deras längtan efter barn. De börjar bli desperata och vill ha hjälp att bli gravida. Alla kompisar runt omkring i våran ålder börjar få barn och sådär. Så. Ja, min kusin fick ju barn nu. Mm. Hon är ju lika gammal som mig. Och då var det lite så här jobbigt. Alltså än så länge så har vi ju inte provat. Alltså fått hjälp då. I och med det här med vikten på mig. Men så nu så kör man ju bara på ren vilja. Ja. Jag tycker att det är bland det viktigaste som finns, att man får barn. Någonstans inne i varje kvinna så finns det också en medvetenhet om det problem som man har. Man kanske inte, av olika skäl inte är förmögen eller orkar eller liksom på något vis kunna ta tag i det. Va?
Om någon dricker sprit så kan vi säga sluta och drick sprit. Men just när det gäller fetma så ska vi berätta att det finns risker med det här. Men vi har inte lösningen, för patienten äger lösningen själv. Anna är väl medveten om sin övervikt och har gjort flera försök att gå ner. Men hon har inte lyckats. Men det är mycket lathet. Vissa gånger kan man ju känna sig att jag klarar inte det i alla fall. Jag kämpar och kämpar och kämpar och sen så tar det stopp och sen ger jag upp. Och så blir man besviken på sig själv på gång, på gång, på gång. Så till slut så känner man att jag klarar inte av det där i alla fall. Alltså jag vet inte riktigt vad det var som gjorde att jag gick upp i vikt. Idag så tänker man ju så, varför sa ingen någonting för liksom, hur stor har det blivit egentligen och mår du bra, varför äter du så mycket, och att någon reflekterar över att man verkligen har gått upp så, fast jag tror inte någon våga. Jacqueline har två barn, men egentligen skulle hon ha haft tre. När hon var gravid med sitt andra barn hände det som inte får hända. Barnet dog i magen. När Jacqueline fått sitt första barn, Jasmin, blev hon för första gången i sitt liv rejält överviktig. Och utan en tanke på att hennes fetma kunde påverka fostret negativt blev hon gravid igen. När Jasmin var 4 så tyckte vi att det var dags för henne att få ett syskon. Och så då var jag ju gravid. Men då så förlorade vi ju det där barnet. För det var ju grova fel på honom då, det var honom. Så då förlorade vi honom. Han hade rygg med språk och sen hade han, sen saknade han lillhjärna. Han hade stora fel. Så egentligen så hade han hade ju inte fått ett värdigt liv, fast man tänker inte så för att när man är där. För man vill ju så gärna ha det här barnet. I slutskedet av graviditeten förstod Jacqueline att något inte stod rätt till med barnet. Efter en undersökning visade det sig att barnet var dött. Jacqueline tvingades föda ut sin döda son. Efter 17 timmar med svåra värkar kom han ut med ryggmärgsbråck. En fruktansvärt traumatisk upplevelse. De säger att det är en miniförlossning, fast det är inte. Det är liksom en helt vanlig förlossning. Man får mjölk och man får de här hormonerna, fast man har ingenting. Man har ett barn, liksom. Man har inget. Man går hem utan barn, liksom. När det gäller barnet så är man nog rätt ens i världen om att en del missbildningar är kopplade till mammans fetma i tidig graviditet. Och det man, jag tror man har mest bevis för idag, det är kopplingen mellan ryggmärgsbråck hos fostret och mammans fetma. Jag vet ju inte om jag att det varit så fel med honom på grund av att jag var så pass överviktig som jag var då. Men om det är så är det ju väldigt viktigt att de går ut med och säger att liksom, du, det här och här kan ske med barnet. För annars så var ju jag bara orolig över för min egen del att jag inte skulle orka. Men jag var ju aldrig orolig att det skulle bli fel på barnet på grund av att jag var viktig. De gav honom namnet Oliver. Sorgen efter det förlorade barnet var svår. Varken Jacqueline eller hennes man orkade vara med på begravningen. Men är väldigt tacksamma idag att de har en minneslund. Det har nu gått 7 år och Jacqueline går fortfarande ofta till kyrkogården. Han hade ju ögonbryn, naglarna och allting. Det tror man inte när han kommer ut. Man tror att det ska vara någon slags alien eller något som kommer ut. Han kommer ut en liten minibebis bara. Nu har jag inte någon sorg längre. Men i början när jag gick dit så bara grät jag ju. Men nu känner jag bara att alltså, jag har ett lugn när jag är där. Kaffe. Anna älskar att vara i närheten av barn och träffa sina syskonbarn så ofta hon kan. Hennes syster har också haft problem med vikten och har fått kämpa för att bli gravid.
Jag tror det skulle vara bra för Anna om hon gick ner i vikt. För att det är faktiskt så att de gångerna jag blev gravid så var det under de tiden när jag gick ner i vikt. Lite grann, det var inte så mycket. Det var inga viktras på något vis. Men... Och det har väl att göra med kanske att man mår bättre i sig själv och allt det här. Det är väl mycket psykiskt också. Det kanske bara smäller till och så får vi en 4, 5, 6, 7, 8 stycken och plumpa till. Ett år mellan. Ja. Framtidigt. Ja, nu skickar vi hit dem. Fulingar. Anna har svårt att tro att det bara är hennes övervikt som gör att hon inte blir med barn. I sin jakt på ett svar har hon bokat tid hos en gynekolog som ska undersöka henne. Är du nervös för imorgon? Ja, det är jag. Vad är du mest nervös för? Läkarens reaktion, läkarens kommentarer. Hej, hej. Hej. Anna. För Timotej Johansson. Har du fått behandling på något sätt innan? Jag vet att jag har ätit tabletter för att få regelbunden menstruation. Ja. En period. Ja. Som jag inte kommer ihåg vad de heter. Nej. Alls. Det var ju precis där i början. Och du försöker bli med barn. Mm. Ja. Hur länge har ni försökt? I 2 års tid. 2. Hur är det med din vikt och längd och så? Har du försökt själv gå ner i vikt? Många gånger. Många gånger. Och du har inte lyckats? Nej, inte så mycket. Nej. Går man ner i vikt 5%, 5-10% av sin vikt, bara det, ungefär 50% är det ökad chans för att man får regelbundna mens och ägglossning. Mm. Läkaren Fatima ska undersöka Annas livmoder och titta på hur hennes äggstockar ser ut. Är det PCO eller finns det andra förklaringar till att Anna inte lyckas bli gravid? Det är äggstocken där. Men det är inte typiskt utseende där som det kan... Så se om vi ser något bättre på andra sidan. Får trycka lite här nu. Det gör alltså ont åt det hållet. Gör det ont där? Ja. Är det ingen aktivitet där? För det är ingen mogen follikel eller äggblåsa eller så? Vad det menas? Jag fick komplikationer och det alltså behöver man ju inte egentligen vara smart för att räkna ut. Ja, det är toppen. Det låter jättebra. Om man då tvingas göra ett kejsarsnitt på en fet kvinna, då har man ju flera problem. Jag undrar om inte ändå jag känner ett huvud här nere. Att Anna inte kan bli gravid har nästan förstört hennes liv. Nu hoppas hon på en förklaring och behandling av sin barnlöshet. Får trycka lite här nu. Det gör alltså ont åt det hållet. Gör det ont där? Ja. Är det ingen aktivitet där? För det är ingen mogen follikel eller äggblåsa eller så. Och det menas? Det menas just att det kan, det producerar inte hormonerna som det ska. Jag blev livrädd. Jag började kallsvettas och blev... Alltså, första tanken var verkligen, är jag steril nu? Är det det hon menar, att det här kommer aldrig att gå överhuvudtaget? Så alla tankarna får genom huvudet där, adoption och allt sånt kom ju upp bara på någon sekund.
Efter det chockartade beskedet under kontrollen får Anna en delvis lugnande förklaring till den låga aktiviteten i sin livmoder. Ja, det kan bero delvis på grund av din övervikt. Det är svårare att se äggstockarna överhuvudtaget. Och delvis kan de, ända emellanåt kan det bli rätt mer aktivitet i äggstockarna och få ägglossning och så ända utseende. Annas problem med oregelbunden mens och hormoniell obalans kan botas med medicinering. Men hon måste fortfarande tänka på vad hon äter. Under tiden ska du tänka på att gå ner i vikt, minska vikten och tänk på dieten, på motionera mer. Stress i sig också är det negativ effekt på hela det här som du ska jobba med. Och det är ju det där jobbiga igen, att man känner sig ju, alltså, att man blir lite där idiotförklarad, lite så. Att det förstår du väl när du har så högt BMI att det är svårt för dig att bli gravid. Och det är klart att du måste gå ner i vikt. Och det är ju det som är jobbigt. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Inom mödrahälsovården eller när man går på graviditetsförberedelser så tycker jag att man ska ta upp det här problemet, resonera runt vad det kan innebära för just den enskilda kvinnan. Vi har varit lite, kanske inte alltid velat närma oss det här problemet själva och inte kanske fiskat så mycket i vad kvinnorna egentligen tycker och upplever. Och man, alltså, ett sätt att tackla det här problemet som individ kan ju vara att man låtsas att det inte finns. Det är bara en vecka kvar tills barnet ska komma och både Anna-Karin och Daniel börjar bli nervösa och oroliga för förlossningen. Om jag tänker på det här med snitt, om risker och sånt där, jag är ju som lite rädd att behöva snittas. Jag har gjort att det är ju ökade risker när man väger mer också, och det är väl som det jag funderar över. Man måste ju alltid väga för- och nackdelar med en vaginal förlossning och ett kejsarsnitt. Och när man anser att ett kejsarsnitt är bättre än den vaginala förlossningen, då måste man ta den ökade risken för andra saker. Akut kejsarsnitt är inte ovanligt när modern lider av fetma. Alla ingrepp vid fetma innebär större risker än för normalviktiga människor. Det är svårare att lägga ett snitt på en överviktig mamma. Att söva en person som har ett BMI över 30 är inte riskfritt. Trycket på hjärta och lungor som redan är stort ökar betydligt. Om man då tvingas göra ett kejsarsnitt på en fet kvinna, då har man ju flera problem. Dels handlar om att man ska sövas och de riskerna med det. Sen ska man ha förhoppningsvis en bra lokal bedövning. Sen är det ju naturligtvis bekymret att rent tekniskt och mekaniskt ta sig in om det är väldigt tjockt innan man når in till livmodern. Det kan vara svårt att få ut barnet även den vägen. Och sen så är det ju så att sår överhuvudtaget i den här gruppen, om man har väldigt tjockt fettlager, så har man mera bekymmer med infektioner och läkningsprocessen efteråt. Jag vill helst slippa snitt. Det är ju en stor operation och det är ju säkert värre i mitt läge än vad det hade varit för en normalviktig person. Även fast jag har blivit lite förlossningsrädd så vill jag helst föda vanliga vägen, för det är som det är kroppen är gjord för och det är lättare att återhämtas efteråt. Jag undrar om inte ändå jag känner ett huvud där nere. Det är huvudet som är ner. Efter glädjebeskedet att barnet ligger med huvudet ner är en av Anna-Karins förlossningsnojor borta. Jacqueline har aldrig fått något egentligt svar på vad det berodde på att hon förlorade sitt andra barn i magen. Och när hon blev gravid igen blev hon både glad och rädd. Jag var ju gravid. Ja, det var inte så långt efter då. Men jag var ju ändå rädd för att, liksom, eftersom jag var stor, att det skulle bli komplikationer. Hej. Vad är det? Alltså, vid andra graviditeten då kunde man inte bli lika glad som man varit vid första då, som det gick då. Så då fick man ju
vänta tills man har fått göra lite de här extra proverna och sådär. Fram till dess så var man ju väldigt orolig och nervös och att det inte skulle gå vägen. Kommer du ihåg när jag gjorde det där gravtesten? Och jag visade dig och ja, man var ju så himla glad samtidigt som vi var så himla rädda. Och hela graviditeten så hade man ju en ångest att det kanske är något fel på barnet eller... Ja, även ifall jag hade gjort fostervattenprover så vågar man ju inte hoppas. Graviditeten blev en mardröm. I nionde månaden kunde Jacqueline knappt röra sig. Oron inför förlossningen var stor. Jacqueline befarade det värsta. Jag fick ju komplikationer och det... Alltså behöver man ju inte egentligen vara smart för att räkna ut att jag skulle få. Och det här med att jag fick... Ryggen vart ju värre och... Man kunde knappt ha några kläder och man hade svårt att andas och ja, allt det här så. Ja. Jag kan ju visa här vad jag hade för kläder när jag väntade Melvin. I slutet kunde jag bara ha en tröja och det var ju den här då. Och den, till och med den var väl lite tajt då. När man är gravid och sen går till de här mamma, då finns det oftast bara kläder för dem som är normal, stora och ja, och bara fått en kula. Men jag hade ju inte bara fått en kula, utan jag behövde ju allting stort. Så jag kommer ihåg att vi fick, alltså vi gick jätte, bara leta efter hur stora kläder som helst. Ja, det var inget kul. Melvin föddes naturligt, men det var en jobbig förlossning psykiskt för Jacqueline. Man var ju så glad och alltså över att man har fått honom och att han var hel och ja, och samtidigt som jag var så ledsen över det här andra barnet, för det vart ju, alltså man gick igenom samma sak lite med det här med förlossningen och så. Så då vart det ändå att man tänkte på det, men jag vart nog väldigt överbeskyddande mot honom. Men självklart, det var ju det bästa som kunde hända. Att vi fick ett helt barn. Ja, 30 centimeter. Mm. Då ska jag kolla hur det ser ut på kurvan. Mm. Annette väntar sitt tredje barn och tillhör de 15% av alla gravida kvinnor i Sverige som är överviktiga. På flera håll i landet finns det mödravård speciellt för gravida kvinnor med övervikt. Trots att det är ett stort problem så har det tagit lång tid innan något har gjorts åt det. Fetma är ett laddat ämne och många barnmorskor är rädda för att säga som det är till de överviktiga blivande mammorna. Det är väldigt känsligt och det är mycket rädsla i det. Och jag tror att det är från båda sidor, även från oss vårdpersonal också, att vi har svårt att prata om det. Det är känsligt på något sätt, eller tabu. Det är lättare att prata om håret, men att prata om vikten är svårt många gånger. På Våga Väga på Danderyds sjukhus i Stockholm satsar man på att hjälpa blivande mammor med ett BMI över 30 som lider av fetma. Här går kvinnorna på tätare kontroller, vägningar och får hjälp med att fylla i matdagbok av en dietist. Nej, men alltså jag vet ju när jag väntade mitt första barn, ja. Då var det ju som, haha, nu är jag gravid, nu släpp nu, jag har godisnoja, jag kan äta vad som helst, jag är gravid. Och då gör ju att man går upp hur mycket som helst. Ja, ja. Just det här att man inte då har någon som kollar en och sådär. Ja. Och så får man ju faktiskt, då har man ju alla ursäkter i världen. För första gången i sitt liv så får du äta. Ja, och du får äta precis vad du vill och hur mycket som helst. Ja. För jag mår illa utav det här och jag kan äta det där och jag behöver det och ja, ja. Sådär. Och jag har godisnoja. Ja, oftast... det är inga problem. Nej, exakt. Så går man upp och sen så sitter de där. Just det. Och sen gäller det att få bort dem nu då. Mm. Ja. De vill ju ha stöd under sin graviditet och de mår ju själva kanske inte så bra av sin övervikt. Det är tungt och det är jobbigt. Och jag tror många gånger att det kanske är lättare att prata med en barnmorska under den här tiden. De vet själva att de äter fel och för mycket, men behöver hjälp i det helt enkelt. Och då känns det viktigt att vi ska kunna stötta dem. Hur känner ni nu i det här Våga Väga-projektet? Det här är som sagt ett nytt
för oss också. Har ni några tankar om det här och vill ni tycka någonting? Och massor. Ja. Ja. Massa. Ja. Många positiva saker. Väldigt positivt. Ja. Det ger mig motivation att göra en förändring. Att jag äntligen kommit till insikt att erkänna min övervikt. Och när jag först erkänner min övervikt, det är då det börjar hända någonting. Så det känns för mig i alla fall, att jag börjar gå ner nu. Även om jag står fortfarande kvar på vågen, bebisen säger, men jag börjar gå ner. Och det är väl att jag har kommit till insikt. Det har projektet hjälpt mig mycket med. Anna-Karin har gått över tiden och går nu på täta kontroller på sjukhuset. Hon känner inga verkar och är inställd på att få vänta ett tag till innan barnet kommer. Men för varje dag som går fortsätter magen att växa. Och ju större den blir, desto mer ökar riskerna för komplikationer under förlossningen. Ingen längre till. Nu vill jag inget mer. Jag vill inte fara iväg härifrån utan bebis, men det tror jag ju att jag kommer få göra. Läkaren ser att Anna-Karin har för lite fostervatten, vilket gör att barnet kan vara i fara, och fattar ett snabbt beslut. Värkarna ska sättas igång genast och barnet måste ut. När vi väl kom dit och började kolla liksom, han började liksom prata om såna grejer som att ja, det ser ju som färdigt ut och sådär. Vänta nu, okej, backa 10 steg. Vi är inte riktigt beredda på det här. Blir det nu? Om det bara finns lite fostervatten i magen och man är rädd att det inte nybildas, så kan barnet dö i magen. Jag blev jättenervös när det blev så påtagligt att nu ska det verkligen hända. Ja, man var lite chockartad. Jag och Anna-Karin liksom bara tittade på varandra så här. Hjälp! Det är klart att det kändes ju lite oroligt med en igångsättning. Det är ju alltid bättre om det startar naturligt. Risken är ju större vid igångsättning. Nu börjar det kännas ganska ordentligt. Men de är inte så långa än verkarna, men det känns tillräckligt. När en överviktig kvinna ska förlösas vaginalt så vet man att det är en ökad risk för snitt. Och det i sin tur innebär ju en ökad risk för infektioner och stora blödningar. Men det är så långsamt. Ja, jättebra. Ja, det vart lite plötsligt det här med att nu ska vi föda barn helt apropå bara. Och då det blir som att alla funderingar de bara, och tankar de tvärpluppar upp till ytan. Man får jättemycket att tänka på. Tänk om det blir något fel och tänk om Anna-Karin dör. Och mycket sådana tankar som man har haft då. Nu får du ringa på dem. Stäng av den där, ring på dem. Akupunkturen blir jättepositivt överraskad. Jag känner lite då och då. Men jag tror att det är vattengymnastiken som har gjort väldigt mycket. Alltså just när ungen skulle ut. Det känns jättejobbigt att se på. Alltså. Anna tycker inte att vården kan erbjuda henne någonting för att bli gravid. Som en sista utväg har hon åkt till Stockholm för att med hjälp av akupunktur försöka öka sin fertilitet. Akupunktur, det är bra för att just att man ska ta ner stressen. Att du ska känna dig lugn när du håller på med det här. Om man gör en IVF eller försöker bli med barn. Få igång hormonproduktionen. Det första nålen här, och det är för lite lugnande. Mm. Och det gör inte ont. Så bara andas lugna, ta ett andetag. Andas in. Och blås ut. Hur kändes det? Det kändes inte alls. Gör ni ett eget försök eller gör ni en IVF? Det är liksom... Vi gör eget. Vi får ingen hjälp än. Ni får ingen hjälp för att? Därför att de säger att jag ska gå ner 15-20 kilo innan. Vad fräckt. Det får jag höra av alla.
Så att man har nästan liksom gett upp lite så nu. Ja, men det ska du inte göra. Akupunktur sägs justera ägglossningsrubbningar och stabilisera hormonrubbningar. Det ska även öka genomblödningen i livmodern och det i sin tur kan vara gynnsamt för fertiliteten. Akupunktur kan även hjälpa till att släppa på spänningar i kroppen och stress som kan påverka kroppen negativt. Nu ska du ligga här i 20 minuter och ta några djupa andetag här i början, ungefär 10 djupa andetag. När jag låg här på britsen så tänkte jag på min sambo och fick jättemycket känslor och det går inte att beskriva. Det blir nästan på gränsen till att börja gråta. Det är så mycket kärlek och så mycket... Alltså jag kan inte leva utan honom, han är det bästa som har hänt mig. Så jag längtar hem, saknar honom. Underbart. Då tar vi bort nålarna och det känns inte. Nej. Okej, då plockar jag dem. Det finns ingen vetenskap som säger att akupunktur är lösningen för alla människor som inte lyckas bli gravida. Men Anna känner sig hoppfull efter en behandling med nålar. Akupunkturen är jättepositivt överraskad. För det första så är hon den första kvinnan som säger till mig när man söker hjälp så att jag inte behöver gå ner i vikt utan jag kan få hjälp innan. För första gången. Och det känns helt underbart. Anna Bok! Jag tappar halsen. Skynda dig! Hur bra han har, tycker du? Anna Bok! Anna Bok! Heja Anna Bok! Heja, heja mamma! Heja mamma! Vi satt och kollade på Melodifestivalen här och Melvin är så rolig för han ser en Anna Bok där och så sa han, mamma, mamma, du är på tv liksom. Och han tycker att jag är så lik Anna Bok. Heja mamma! Heja mamma! Men för honom spelar det ingen roll att jag är stor, för han är ju, eller jag är hans idol ändå, så han brukar alltid säga hej mamma snygging och hej snygging mamma och hur mår du mamma älskling och ja sådär, så att ja. Jacqueline har varit med om något av det värsta som kan drabba en människa. Att förlora ett barn. Men hon låter inte sorgen och saknaden efter Oliver ta över, utan är oändligt tacksam för de barn hon har. Alltså, man har ju gått igenom många saker som är väldigt tunga, men man får ju ändå tänka så att man har två friska barn och en jättefin man. Och självklart så vill jag ju, alltså är det ju viktigt att min hälsa ska vara bra och god. Men jag känner att det finns saker som är viktigare ibland också. Men självklart så har jag önskat något och jag kommer försöka att gå ner i vikt också. På Våga väga får Annette och de andra överviktiga gravida kvinnorna träna vattengympa och föra träningsdagbok. Målet är att de inte ska gå upp mer än 6 kilo under graviditeten. Allt för att minimera riskerna för både mor och barn inför förlossningen. Vi har gjort en studie här för några år sedan och då erbjöd vi vattengympa. Då kan man använda forskningspengar för den typen av verksamhet och det var väldigt positivt. Jag vet också att på vissa ställen i Sverige så får man, har man den möjligheten och det skulle man ju önska att alla kunde få. För det är en väldigt bra motionsform. Och gärna faktiskt om man gör det i grupper så. Det vill säga att man erbjuder överviktiga eller feta att gå i särskilda grupper. För det är ju fortfarande så att det är jobbigt att kanske, många av dem har kanske inte haft baddräkt på sig på väldigt länge. Det är jätteskönt för kroppen. Jag känner med båda andra barnen så hade jag väldigt mycket bäckenuppluckring. Och det andra barnet, där var jag sjukskriven för vecka 17. Och nu är jag ändå vecka 30 och jag känner inte alls så mycket. Jag känner lite då och då. Men jag tror att det är vattengymnastiken som har gjort väldigt mycket. Jag tycker det här var urskönt.
alltså just när ungen skulle ut, då är det som, då blir det ganska dramatiskt där, även när man ser på. Och då, det blir mycket, mycket blod och mycket skrik och mycket tårar och sånt där. Så det känns jättejobbigt att se på. Alltså. Förlossningen gick både snabbare och lättare än vad Anna-Karin vågat hoppas. Ut kom en liten pojke, fast han var ju inte så liten. Han var ganska stor. Ja, alltså när lilla Alex kom ut, det är någon slags känsla som jag, man har bara den känslan när ett barn föds. Alltså. Det är som någon slags super glädje. Väldigt speciell känsla faktiskt. Men strax efter att Alex kommit ut händer något. Plötsligt får han svårt att andas och lyckan förvandlas till panik. Efter 20 minuter så märktes det att pojken hade svårt att få åt sig luft. Att han hade ett hinder i vägen. Och då var vi tvungna att ta pojken från Anna-Karin. Ja, så när de kom och hämtade han och gick iväg med honom och förstod att det här är ju någonting som inte är som det ska. Då kändes det ju jättehemskt. Det är någonting som man inte vill vara med om. Man hinner ju tänka det värsta. När mamman är överviktig är bebisarna ofta väldigt stora. Och det gör att förlossningen blir svårare och mycket mer påfrestande både för mor och barn. Det ökade trycket leder ofta till att barnen får svårt med andningen. Några skräckfyllda minuter hängde Alex nystartade liv på en skör tråd. Men efter en snabb insats av barnmorskan så kom andningen igång. Ja, när jag fick reda på att han var frisk och att allting var bra så kändes det jätteskönt. En stor lättnad var det. Ja, nu när man har kommit hem, då känns det ju väldigt kul faktiskt. Och skönt att komma hem från BB och såna grejer. Och få lära känna den här bebisen på riktigt. Det känns jätteskönt nu efteråt. Man har blivit lättare i kroppen och det stora magen är borta. Det känns, känns skönt. Även om man kan sakna det på sätt och vis, men det är skönt att det är över. Jag hoppas jag kunna gå ner i vikt nu efter graviditeten, det gör jag. För min egen skull alltså, och även för barnen då, för att jag ska kunna orka med dem och finnas för dem länge helst. Problemet med övervikt kan börja redan i mammas mage. Barnfetman sprider sig som en löpeld. I Sverige väg var fjärde sjuåring för mycket. Dagens skolbarn förväntas bli en första generation som lever kortare än sina föräldrar. Nästa vecka träffar vi dessa barn som kämpar för att få hjälp med sin vikt. Jag blir äcklad på mig själv. Jag tänker, varför äter jag så himla fettig mat? Och varför gör jag emot mig själv? Många föräldrar känner att andra tycker att de är dåliga föräldrar för att deras barn lider av fetma och övervikt. När jag blir äldre då drömmer jag om att försöka att inte vara så mullig eller bullig eller vad man ska säga som jag är nu.